I ett försök att lätta upp den småtryckta stämningen samlar tjejerna alla till ett quiz om Alexandra. Priset då? En dejt med Alex. Ja, en dejt med Alex. 10 minuter egen tid får ni med henne. Hurra! Det blev så mycket tävlingsinstinkter. Vad heter Alexandras 2 äldsta bröder? Ja. Så 4 av 4 svarade Robin och Kristoffer. Nu leder Micke. Vad hände där då? Quizet var skitkul. Det var klockrent. Men hallå, det är ju något fel. Kom igen. Det kändes som att det slackade efter på något sätt. Jag har ju mindre poäng nu. För jag visste... Nej, men seriöst. Ja, i alla fall 8 av 10. Det står ju för fan 370. Det var någonting som blev fel. Men det går inte att svara ju. Jag håller med dig. Ibland gör det faktiskt inte det. Sista frågan. Kom igen. Vad får Alexandra panik av i trafiken? Det är jättesvårt. Det kanske var tävlingsmänniskan som kom fram lite där också. Kan vara så. Nummer 3. Kom Patrik. 7 av 10 då. 2. Ino. 7 av 10. 9 av 10 är... Kan vi inte köra en gång till? Mikael! Grattis! Bra jobbat! Tack. Det är 10 minuters dejt då för Micke. Så gött! Man får väl gratulera. Tack. Ja. Tack. Vadå? Vann man en dejt? Ja, det är inte det. Glömmer du någonting att tycka? Det är bra, tack. Jag vill också ha en dejt då. Ja, det får du väl. Du kan låna... Du får jasmin. Ja. Mer än gärna. Mer än gärna. Det känns väldigt bra att jag till slut fick min egen tid med henne. Rättfärdigt vunnen dessutom, så det känns ju ännu bättre. Alltså, Nick.